I svenskt väder. Oj, oj, oj. Vad kan det vara? Ja, vi ligger väl där bakom. Hej, stackars människor. Så det gäller att ha tungan rätt i munnen när man kör så här. Bara så du vet, så det här var inget roligt. Nej, det är inget roligt så länge vi rör på oss. Men det här hade de faktiskt kunnat skotta, tycker jag. Ja. Jag ser nästan ingenting. Nej. Jag kan berätta när jag har sett filmen hur vi körde. Och så är det ljud på också. Ja då. Det går inte att ta bort. Undrar om vi kan åka våran vanliga väg. Det är nog ingen idé. Det är nog helt igenblåst. Ja, där fastnar vi garanterat. Oj! Ramlade de omkull? Nej, den klarar sig. Jag glömde att filma precis när det var som mest kritiskt. Det var inte kritiskt. Nej, vi bara gled ett par meter. Ja, men inte bara centimetrar. Ja, du. Så där en 500 centimeter. Det är inte körskola det här.